Ja mä kun heti ide, että Augusta Caesari ruum, se sikkaan bode, että heillä vedens, kun manttaa skriivas ves katte. Ja de herra vedens första manttaa skriivning. Ja jos se to kvite inius valansöding i syrjen. Ja to fuur allihopan, ei no var, till stansin, för till detta se skriivas. Se vist juro Josef, och då han hörte Davidas seto, så fuur han från Nasaret där han bodde. Upp till Davidas stan som heter Betlehem i Judeen. Där ska han mantalskriva sig i lag med bruden sin, Maria, som väntar barn. Och då de var där i Betlehem så fick Maria verka och bli ställd till barn för sig. Och så födde hon första barnet sin, en pojk. Och hon hade i lindorna med sig, så hon lindade han till pojken på laun och ito. En höje då i stallet, för jag hade inte fått några kvarter någonstans. En betta därifrån var några förvaktar ut på Lindo och vakta föra sig. Det är samma natte. Och mitt i alltihopa så stod en Herrens ängel mitt framför dem. Och Herrens härlighet strålade omkring dem, så det var ett rosskrätt. Men det ängeln sa att, inte ska ni vara rädd. Sen ni har riktigt bra både åt er, som ska vara till glädje både åt er och åt hela folket. För idag har en frälsare varit född åt er i Betlehem, och han är Messias, Herren. Och här ska vara märke åt er. Ni ska hitta en nyfödda pojk som ligger inlända i höjet och i en stall. Och med samma så såg det en stor androsa med änglar. En himmelsk Gud som sjungt och prisar Gud och sa att ära vare Gud i höjden och frid på jorden och åt allt folk som han tycker om. Så han då änglar hade färg ifrån förvaktarna så sa de åt varandra att vi var nu fara till Betlehem och skåda vad som har sett där och vad som änglar har berättat oss. Och de lagade sig fort iväg och hitta Maria och Josef och hitta barnen som låter i stallet. Och då de hade sett det här så berättade de vad änglar hade sagt om dem det här kvällde. Om det här barnen. Och allihopa som hört tenan, de förundrade sig över vad förvaktarna hade berättat. Men Maria, hon dövde allting i hjärta sin och tänkt länge på det. Och förvaktarna får hem tillbaka till fara sin. De fröjda sig och tacka Gud för allt vad de har fått höra och vad de har fått se.